Hej! Ibland gör man saker som inte är så jättebra. Även vi gör saker som inte är så jättebra. Ganska ofta faktiskt. Men, i alla fall. För länge sedan så gjorde vi en video som vi filmade, vi klippte och allting var liksom färdigt. Men sen så laddade vi aldrig upp den, för vi tyckte som sagt att den inte var tillräckligt bra. Nu tänkte vi visa er den här videon för att vi hade tidigare nämnt att det finns videos som vi inte lagt upp. Och ni har tidigare sagt att ni vill se dem. Så då tänkte vi, ja, nu får ni se en av dem. Här är den! Dör måste inte! Va? Är det sant? Ja, jag lovar! Om man springer tillräckligt fort så kan man bita sig själv i ögat. Nej! Det är fan Joels pokal! Jag ska ta den! You go get it, Tiger! You go get it, Tiger! Vad håller jag på med egentligen? Så. Du är så jävla duktig. Vad ska vi göra? Vad ska vi göra nu? Vad ska vi göra nu? Vad gör vi nu? Du sjunger som en tönt, ja. Skulle en tönt göra så här, Victor? Skulle det? Va? Gud. Han är här. Åh nej. Vad har vi ställt till med? Det var inte mitt fel. Det var han som gjorde det. Det var bara han som gjorde det. Alltså det är inte det att jag är arg, pojkar. Det är bara det att jag är så jävla besviken. Kan ni förstå det? Jag tvingade mig! Jag vill inte! Ja, för er som just knappat in så står jag här i Lönneberga med Emil i Lönneberga. Emil har blivit utsatt för grov misshandel och trakasserier av sin fader. Och där har vi honom nu! Kolla!